Shit, vad glor du på, eller? Jag vill få gå in en lösning då. Jag kör tre benövningar och tre beställningar. Fan, du spoilar ju videon redan. Åh, dumma jag. Jävlar, jag ska bara dricka upp mitt PBO så dör jag 10 minuter sen. Och då ska ni få se mitt pass. Förresten, hej och välkommen till en ny video. En ny här. Perfekt, kul, trevligt att träffas. Jag heter Byggsmål. Och då får ni gärna subscriba på kanalen. Och så får ni gärna med like på videon så vet att ni gillar det. Och gillar typ en sån här liten miniserie såhär. Mysigt. Okej, hur många sekunder tror ni tar för mig att downa den här? Hur långt står du, Bill? 6 sekunder. Kan du ta timer? Okej, är du redo? Kunde vara det. 3,84 sekunder! Ja då, nu är det redo för gym. Ska du också gymma då? Nej, det bara ligger i sängen. Lägg av! Men nu först innan, då ska jag faktiskt gå in och hämta ett paket. Vad kan jag köpa då, tänker ni? Det ska vi få se. Okej, jo, det är ett grafikkort till min mining farm som jag ska sätta dit sen, tänker jag. Så det kan väl vara lite intressant. Så jag går in och hämtar det nu. Mitt ID. Let's go. I'm back with the packet. Här jag fick kort ett RTX, tror jag heter, 1060, 6 GB. Hade nog funkat okej att spela Warzone på, men det ska in i min mining farm. Let's go. Så det är, då börjar jag gå lite på bandet. 10 minuter som ni säkert känner till och har hört allt för ofta egentligen. Men jag gör det i alla fall, så var det färdigt där, inga konstigheter. Och nu ser ni mig, fick jag hitta rätt på de där jävla vikterna. För det är någon som inte vet hur man sätter tillbaka dem på rätt ställe. De har bara ett par, typ 35er tror jag det var jag letade efter. De var ett par typ, tror jag. Så när de är fel, då är det så här skitsvårt att hitta dem. Men jag hittar dem till slut sen. Och jag tänker att jag slänger upp hela passet där till vänster. Så får ni se vad som står på schemat idag. Men jag börjar i alla fall med flat bench, så att säga. Och jag har inte kört så mycket förut, utan detta är någonting jag ville satsa lite mer på nu. För att utvecklas både i bänk och i bara allmänt i fysiken. Alltså någonting kul liksom, alltså att få utmana sig lite. För att bänkpress tilltalar mig inte riktigt på det sättet längre. Och därför tänkte jag att ja, men hantelpress borde kunna vara något kul också. Som ändå är någonting jag inte riktigt kört innan, för jag bara skitit i det för jag inte pallat. Jag körde i alla fall 4 set här som ni säkert såg. Och då körde jag för det mesta med 35erna. Och så körde jag också något set med 37erna. Och jag tycker inte det är dåligt, men jag tror att det går att utvecklas lite. Och med då låga typ kanske på 10 reps, 9 reps ish. Något sånt där med 35erna. Så det finns absolut rum för utveckling. Som ni säkert listat ut så är detta en snedbensmaskin. Och här ska jag köra 3 set. Och ni fick denna skärmiga vinkeln på mig eftersom att det var rätt mycket folk där uppe. Och då var man inte jättesugen på att ställa ut kameran kanske tvärs över golvet för att få en lite bättre vinkel. Utan då fick det bli så här. Men jag höjde alla 3 seten, så jag kanske ranger mellan 15 reps och typ 8 eller något i den här tiden. Nästa övning för er som kommer ihåg, det är cable flies. Och jag vill köra lite lägre vikter än vanligt, eftersom att jag har tagit ut mitt bröst mer än vanligt. Jag har tagit ut mig mer helt enkelt. Och jag kan säga nu någon dag efterhand att jag har ganska bra träningsverk från det passet fortfarande. Så det gick nog rätt bra. Men ja, det var bra kontakt och så det kändes riktigt bra för att pumpa ut dem i slutet där. Nu damer och för det mesta herrar, nu går vi över till ben och det är benpressen som gäller till sätt. Och som ni ser, jag går ner och känner på det verkligen tills jag sen går på mitt riktiga sätt. Men innan detta riktiga sättet då, så kör jag typ 2-3 uppvärmningssätt typ med 1,25 eller 2,25 på varje sida. Beroende lite på och känner på och verkligen töjer ut lite så att jag blir lite vigare sen när jag kör själva övningen liksom. Men det gick bra lätt i alla fall, men detta var nog det tyngsta på passet för att benpress allmänhet är rätt jobbigt, så att köra det efter halva passet var lite jobbigt. Nu är det dags för leg curl och jag ville snabbt visa lite och flexa lite med mina siffror. Där sättet ni ser nu när jag körde 67 då, eller vad fan det nu är. Jag körde nog 8 reps typ med något, tror jag, det brukar vara i alla fall. Men innan det körde jag 49 och 58 eller vad det nu är, och då kör jag typ 15 och 10 reps eller 12 eller något sånt där. Något i den stilen i alla fall. Så det var 3 bra sätt. De kändes väldigt kvalitativa. Och sista övningen ut är leg extension eller leg egg som Kevin skulle säga. Och den kändes bra, körde 3 set där. Jag körde typ 15, 10, 8 eller något sånt där också. Och det kändes helt enkelt bra. Och det var inte alls lika jobbigt att köra leg extension eller leg curl som det var att faktiskt köra benpressen. Så det var skönt. I'm fucking out.
Så ja, vad känner jag nu efter passet då? Ja, alltså, nej, så känns det bra ändå, alltså, jag ska inte ljuga. Jag fick väldigt bra pump i brösten, bara, känner mig som ett fucking hus. Sen så gå på ben, det var lite jobbigt att köra benpressen. Men de andra turningen gick bra sen de är mer isolerade. Men benpressen är allmänt tungt, så att köra den i mitten av passet, eller vad säger man, efter halva passet, det var lite jobbigt. Men annars tyckte jag det kändes lagom liksom, och så här, det ska ju vara lite jobbigt att träna med. Och så gick jag på bandet 10 minuter innan och så cyklade jag lite efter typ 10 minuter ish. För att gåbanden var upptagna då. Så jag har bränt lite kallt på det. Men annars skulle jag ge det här passet absolut godkänt. Inga konstigheter egentligen. Så nu ska jag åka hem till RD och sen ska vi kanske åka köpa någonting. Jag har gott oss lite, vem vet. Men där får ni hänga med för fuck off. Tack för att ni kollade på videon. Imorgon kommer pass 3 blir det va? Ja, och då är det, vad fan är det, jag kör imorgon. Typ axlar och triceps kanske. Jo, axlar och triceps är det imorgon. Det vill ni inte missa. Gärna en like på videon så jag vet att ni gillar serien. Och ja, subscribe gärna på kanalen. Det hjälper väldigt mycket. Tack för att ni kollade på videon. Vi syns i nästa video. Hej!